lite grann om någonting som heter Murally. Hit kommer du om du skriver det här i adressfältet www.beta.mural.ly. Och då landar du här. Jag tänker berätta lite grann om vad Murally är för någonting. Hur du loggar in och skapar en användare. Hur du skapar en mural, alltså den arbetsyta som du kommer att jobba på. Och hur du bjuder in andra som kan samarbeta med dig. Här på första sidan så kan man också titta på en film om Murally. Den är på engelska. Man kan också få lite uppslag över presentationer som är gjorda sedan tidigare. Men det första ni ska göra är alltså att ni ska gå på Sign up for free. Klicka på knappen. Och då kommer det upp en ruta här där du ska fylla i e-mailadress. Ditt användarnamn som du hittar på. Det kan ju vara ditt smeknamn eller ditt vanliga namn. Här skriver du vilken skola du går på. Och så bestämmer du ett lösenord. Och det är jätteviktigt att du själv håller reda på lösenordet. Så att du kommer ihåg det och kan logga in varje gång du ska jobba med Murally. Sedan när du är klar så trycker du på Create your account. Alltså då skapas det här kontot till dig. Nu är det så här att jag har redan ett konto. Så jag trycker på den där knappen. Sign in. Då kommer man till det som jag kallar för hemsidan här, där alla mina mural ligger. En av er som är i gruppen ska skapa en mural, och det gör ni här på det här plustecknet. Då får ni klicka på knappen och så får ni skriva in titeln på det här projektet. Och för enkelhetens skull så skriver jag in att den ska heta Läshjältarna. Så. Och room, det betyder den platsen där den här sparas på. Och det är det bakom den här rutan då, där alla mina murals ligger. Och så klickar jag på skapa, create mural. Nu kommer det upp en ruta här. Där jag får frågan om jag ska bjuda in folk till Läshjältarna. Och då kan ni enkelt göra det här. Då skriver ni era kompisars e-mailadresser i fältet. Och då kommer de att få ett e-mail som vill att de ska klicka på en knapp att gå med i just den här muralen, eller vad man säger. Okej, jag tänker inte göra det eftersom jag inte har två datorer framför mig, så därför så hoppar jag över det. Men sen när ni är klar här uppe så trycker ni på den här knappen, Send Invitations, skicka inbjudningar. Så. Då har ni bjudit in de som ska samarbeta. Nu är den här ytan, samarbetsytan, skapad. Och för att se vilka som ni har bjudit in så kan ni gå under den här knappen, Mural Settings. Och här ser ni att det står Mural Members. Om ni klickar på den knappen så ska det komma en lista över alla som ni har bjudit in här. Nu är det ju bara jag än så länge som är ägare av det här. Jag ska börja med att skapa en titel. Så jag klickade på det här textverktyget och så kom det upp en massa olika lappar man kan välja på. Men jag ska alltså välja en titel på det här arbetet. Läshjältarna. Så. Ovanför rutan här så kan man välja lite grann av hur texten ska se ut.
men jag är rätt nöjd så där, så jag lämnar det, klickar utanför. Och då kan jag alltså ändra storlek på texten. Jag kan flytta runt det som jag vill. När ni samarbetar och vill fråga varandra saker om speciella saker, kanske jag undrar vad min kompis tycker om det här, den här rubriken, så kan jag klicka på den här knappen, Add Comment. Och så kan jag dra den här till vad det gäller, alltså titeln, och så skriver jag in kommentar. Vad tycker du om titeln? Så. Det som händer nu är att det går ett mejl till de som är medlemmar i den här muralen. Och de kommer att se att du har kommenterat och frågat. Och då kan de gå in och svara här under reply. Så skriver man in. Kompisen kanske skriver, den blir bra. Så. Det finns lite olika funktioner. Jag ska visa mer om de här knapparna i en annan film sen. Om man vill gå tillbaks till där hemsidan var, då kan man klicka där och trycka på Home och då kommer man tillbaks till alla. Jag tror att jag klickar där. Så, tillbaks. Här finns en knapp där man kan se alla som är medlemmar. Man kan stänga och öppna. Här finns en funktion, en chattfunktion, om man vill prata mer live till exempel. Då kan man skriva in här. Hej. När ska du jobba med affischen nästa gång? Kanske jag vill fråga. Och så kommer då mina kompisar att se det här. När ni har gjort allt det här, då är ni igång och då kan ni titta på nästa film. Okej, lycka till!